God morgon allihopa. Det bara rasslar in personer nu i mötet. Och klockan är 8, men vi har kommit överens om en akademisk kvart i form av en minut. Så att alla hinner komma in ordentligt i mötet innan vi drar igång. Men det är fantastiskt att se att det är så många som har valt att kliva upp i tid till det här seminariet i en fråga som ju vi tycker är en väldigt, väldigt viktig fråga. Då tänker jag att vi faktiskt tar och drar igång mötet. Man får ha på kameran om man vill. Det är helt okej. Och vill man inte det så är det också helt okej. Och jag säger med en gång att vi spelar in det här mötet idag. Men god morgon allihopa och varmt välkomna till det här webbinariet som anordnas av Friluftsfrämjandet och Svenska Turistföreningen tillsammans. Och om jag nu har räknat rätt så är vi faktiskt över 150 personer som samlas den här morgonen för att ägna en timme åt en fråga som jag vet att många i det här mötet faktiskt brinner för. Och vi spelar som sagt in det här för att ännu fler faktiskt ska kunna ta del av det i efterhand. Och det vi ska prata om nu den här morgonen är vad som behövs för att Sverige ska kunna sköta om sina naturreservat och nationalparker. En stor och viktig fråga med andra ord. Jag heter Maria Rose Hjelm och är generalsekreterare för Svenska Turistföreningen. Och om en liten stund så ska jag lämna över till min motsvarighet på Friluftsfrämjandet, Kristina Ljungros. Men jag tänkte först ta några ord om varför är vi här? Vad handlar den här frågan om? Och det senaste året får vi väl tyvärr säga att vi har fått alldeles för många rapporter från egentligen hela landet om nedskärningarnas effekter. Och det är ju tyvärr inga små nedskärningar som vi faktiskt pratar om. Med hänsyn taget till inflationen så är det i princip en halvering av budgetanslaget för skyddad natur sedan 2017. Och vi har under det senaste året vi har fått rapporter om det är vindskydd och dass som stängs, om leder som inte röjs, om trasiga broar och spänger som inte kan bytas ut. Och nu under sommaren så har vi också kunnat läsa i diverse olika medier om personalen i Tyresta nationalpark som har fått gå ut och laga potthål själva för att nationalparkens pengar helt enkelt inte räcker till. Och på Kullaberg så ber man om frivilliga ekonomiska bidrag från sina besökare. Men frågan som det är ju vi ska prata om idag, den är betydligt större än ett stängt vindskydd där eller en oröjd vandringsled här. Det handlar om en övervägande risk för stora, ganska långsiktiga negativa konsekvenser. I grund och botten handlar det om folkhälsa. Det handlar om människors tillgänglighet och relation till naturen. Och när vi pratar om de här frågorna, vilket vi gör ganska ofta från STFs och Friluftsfrämjandets sida, så händer det ju tyvärr att vi får en del mothugg och en del kritiska röster. Och de säger ju, men vad är problemet? Det är väl bara att gå ut i naturen, den är ju gratis, den finns ju där. Men för alla i vårt land så är det inte bara att gå ut i naturen. Även den friluftsovana måste kunna komma ut. Människor som faktiskt inte har förkunskaper, som inte har en massa friluftsutrustning. Människor som inte har bil och som är beroende av de där grönområdena som ligger i anslutning till kollektivtrafiken. Och det är ofta den skyddade naturen. Den där nära, lättillgängliga naturen, det kanske är vår absolut viktigaste arena för folkhälsa. Och det får inte bli så att endast den med kunskap och ekonomiska möjligheter är den som kommer ut i naturen. Vi får inte skapa en klyfta i vårt samhälle, en naturklyfta. Alla måste ha tillgång till naturen. Vi kan titta på massa rapporter om hälsovinsterna av att faktiskt vistas i naturen. Inte minst när det gäller barn som vistas i gröna miljöer så är det välbelagd forskning idag. Att det handlar både om den fysiska och den psykiska hälsan.
Vi ser ju redan nu effekterna av de här neddragningarna. Och nu handlar det om att faktiskt försöka vända utvecklingen så att vi kan stoppa de negativa långsiktiga konsekvenserna av det här. Och några som ju har tittat närmare på det och som jag tror alla är intresserade av att få lyssna lite mer på, det är Riksrevisionsverket. Och det ska bli väldigt intressant att alldeles strax få lyssna till er och höra vad ni har kommit fram till. Men jag tänkte först gå igenom vilka det är vi ska få lyssna till den här morgonen. Först och främst så säger vi varmt välkommen till Helena Lindberg, riksrevisor, och Lena Laxå, revisionsdirektör. Och efter att vi har fått lyssna på er presentation så var planen att vi skulle ha ett panelsamtal med Emma Norén från Miljöpartiet som vi har med oss här idag och Elin Nilsson från Liberalerna. Tyvärr så har Elin blivit sjuk och det blev på kort varsel och hon kunde med andra ord inte få fram en ersättare. Så att det här gör att det blir ett samtal med Emma, men det blir inte mycket till debatt får vi väl ärligt säga. Däremot så kanske det här ger oss lite mer tillfälle till frågor från er deltagare i webbinariet. Emma kommer från Miljöpartiet, är ordförande för riksdagens miljö- och jordbruksutskott och också Miljöpartiets talesperson för miljö och jordbruk. Så efter det som skulle varit ett panelsamtal mellan Emma och Helen och nu blir det ett samtal mellan Kristina och Emma istället, så kommer vi släppa in frågor från er deltagare. De frågorna får ni gärna börja ställa redan nu i chattfunktionen för mötet. Vi kommer inte ta muntliga frågor utan det blir skriftliga frågor i chatten. Och vi har kollegor som kommer att sitta och läsa av vad som skrivs i chatten. Så fundera på vilka frågor som du vill ställa. Och med det sagt så lämnar jag över till dig, Kristina. Stort tack för det, Maria. Kristina Ljungros heter jag och jag är ju då generalsekreterare för Friluftsfrämjandet, precis som Maria sa. Och en väldigt tydlig och bra inflygning till varför detta ämne är så otroligt viktigt. Och stort tack till alla er som tar tid att lyssna på det här seminariet. Och vi vet ju att vi har en väldigt kunnig publik, så ta verkligen chansen att skicka in era frågor eller inspel eftersom det finns lite mer tidsutrymme efter dragningen. Men med det så ska vi gå över till huvudpunkten för det här seminariet. Och det är ju nämligen att få lyssna till Riksrevisionen. Så jag lämnar över till Helena Lindberg, riksrevisor, och Lena Laxå, revisionsdirektör, som ska få berätta om er rapport, bakgrunden till den och vad ni har kommit fram till. Varsågod och välkomna. Tack. Tack så mycket. Och jag kanske inleder då. Jag är alltså Sveriges riksrevisor. Jag heter Helena Lindberg och jag har med mig Lena Laxå som har varit projektledare och ansvarig för den här granskningsrapporten som vi publicerade i maj. Alltså, ganska färsk. Det har ju varit en sommar emellan så den har ännu inte behandlats i riksdagen. Förvaltningen av skyddad natur, och vi ska berätta lite närmare om varför vi har valt att titta på den här frågan och vad vi har kommit fram till. Men jag tänkte bara inleda lite kort. Alla kanske inte känner till vad Riksrevisionen är för en myndighet. Och vi är alltså Riksrevisionen, inte Riksrevisionsverket. Riksrevisionsverket gick i år sedan när Sveriges riksdag bestämde sig för att inrätta den oberoende myndigheten som då lyder under riksdagen och inte under regeringen. Och med det sagt också gav Riksrevisionen ett väldigt långtgående och grundlagsfäst mandat att vara helt oberoende och då granska den statliga verksamheten. Så med det så har ni förstått att vi är en myndighet som inte tar uppdrag av någon. Det är jag som riksrevisor som självständigt beslutar vad som ska granskas och hur det ska granskas och vilka slutsatser och rekommendationer som vi lämnar. Och vi lämnar våra rapporter till riksdagen. Så det kan vara bra att ni har med er detta, och då kan man fundera på varför kom vi fram till att vi ville titta på just den här frågan. Uppdraget är ju att granska den statliga verksamheten, alltså vad får vi för våra skattepengar som medborgare, och vi är en del av riksdagens kontrollmakt. Det är ju så att riksdagen har beslutat att skyddade områden ska skötas så att natur- och kulturmiljövärdena bibehålls.
och ökar, eller så att de i så stor utsträckning som möjligt görs tillgängliga för besökare. Och det är också så att riksdagen har slagit fast att det här ska ske med en hög ambitionsnivå. Och utöver det så finns det ett antal olika miljö- och friluftsmål som har kopplingen till just förvaltningen av skyddad natur. Till exempel så ska skyddad natur vara en tillgång för friluftslivet. Och vi har ju också i Sverige internationella åtaganden inom Agenda 2030 och EU-medlemskapet, och konventionen om biologisk mångfald är ju också relevanta för förvaltningen av skyddad natur. Och som en del då av riksdagens kontrollmakt så följer vi ju upp hur staten lever upp då till de högt satta ambitionerna och målen. Det är också så att förvaltningen utav skyddad natur är en stor del utav det anslag, de pengar, anslag 1,3 åtgärder för skyddad, för värdefull natur. Och det är ju också relevant för oss. Vi tittar gärna på frågor som handlar om mycket pengar. Det här gör helt enkelt, det är ett av våra kriterier att det ska handla om en väsentlig summa pengar på statsbudgeten. Och så har vi då, för att kunna identifiera frågor som vi borde titta på, en omvärldsbevakning naturligtvis, följer vad som händer inom olika områden inom statens verksamhetsområde. Och då har vi noterat att det finns utmaningar för en effektiv förvaltning. Det är ju vårt fokus, effektiviteten. Arealerna av skyddad natur ökar och det är ett ökande besökstryck, och det genererar ju ett ökat behov av förvaltning. Vi har också konstaterat att det finns risker för målkonflikter mellan naturvärden och friluftsliv, särskilt om resurserna är begränsade. Och det totala anslaget, det här 1,3, har varierat över tid, och det i sig kan också påverka effektiviteten i förvaltningen. Det är helt enkelt svårt att hantera fluktuationer i anslagen. Och här har vi ju konstaterat och noterat då att Naturvårdsverket, som är en myndighet som lyder under regeringen, under lång tid har signalerat att förvaltningen är underfinansierad. Och ja, vår uppgift är ju att bidra till att de statliga resurserna används så effektivt som möjligt och bidra till att riksdagen kan fatta kloka och välgrundade beslut. Så med detta så har vi tagit oss an den här frågan. Och då tänker jag att Lena, som har varit ansvarig projektledare, kan gå igenom och berätta lite om vad har vi tittat på, vad har vi sett, vad har vi kommit fram till. Så över till dig, Lena. Ja, tack Helena. Ja, jag vet inte om ni noterade här i chatten, så skrev Pontus precis att ni kommer att få den här presentationen, alla deltagare, efter det här seminariet. Så att ni behöver inte anteckna som galningar, utan ni kan luta er tillbaka och lyssna. Och så finns vi tillgängliga för frågor även efter seminariet såklart. Men vad är det då som vi har granskat? Av förvaltningen av skyddad natur. Och med förvaltning så menar vi ju då både naturvård för att främja biologisk mångfald och att göra de här områdena tillgängliga för friluftsliv på olika sätt. Vi har behövt avgränsa oss för att det ska bli en genomförbar granskning. Så vi har helt enkelt då fokuserat på förvaltningen av nationalparker och naturreservat som förvaltas av länsstyrelserna. Och på hur Naturvårdsverket stöttar länsstyrelserna i det arbetet. Och även då regeringens styrning av förvaltningen av skyddade områden. Så vi har utgått från en övergripande frågeställning om förvaltningen av, om statens insatser för förvaltningen av skyddad natur är effektiva. Och vad är det vi egentligen menar när vi pratar om effektiva insatser? Alltså, inom effektivitetsrevision så är det egentligen tre delar i det här med effektivitet. Det är hushållning, resursutnyttjande och måluppfyllelse.
Och det är ju måluppfyllelse som är mest framträdande i just den här granskningen. Men vi berör ju även resursutnyttjande och hushållning. Det är liksom ofrånkomligt då. Så för att besvara den här övergripande frågeställningen så har vi tre delfrågor. Det är om länsstyrelserna förvaltar skyddad natur på ett effektivt sätt. Har Naturvårdsverket möjliggjort en effektiv förvaltning av skyddad natur? Och om regeringen har styrt förvaltningen av skyddad natur på ett effektivt sätt. Och fokus då på nationalparker och statliga naturreservat. Vi har ju då alltså behövt avgränsa bort själva processen, bildande processen. Vi har inte tittat på andra skyddsformer som Natura 2000 eller biotopskyddsområde. Och vi har inte heller tittat då på kommunala naturreservat. Men vi tycker att vi med det här fokusen då täcker in en tillräckligt stor del av den skyddade naturen för att kunna göra en relevant och viktig granskning. Så hur gick vi tillväga? Vi är ju då Riksrevisionen som Helena sa inledningsvis och på Riksrevisionen så jobbar vi med det vi kallar bedömningsgrunder. Det handlar helt enkelt om en uppsättning, vad ska man säga, kriterier som vi granskar mot. Och i det här fallet så handlar det ju om att identifiera vad förvaltningen av skyddad natur ska bidra till, om det finns några uttalade mål för förvaltningen, vilka aktörer som är inblandade, hur deras uppdrag ser ut. Och utifrån det så ställer vi då upp olika kriterier som rimligtvis behöver vara uppfyllda för att förvaltningen ska fungera effektivt. Det kan till exempel handla om att länsstyrelserna måste kunna överblicka de samlade åtgärdsbehoven så att de kan fördela resurser dit de gör mest nytta. Att Naturvårdsverket stöttar länsstyrelserna så att länsstyrelserna kan arbeta så effektivt som möjligt. Sen är det också viktigt att regeringen följer upp förvaltningen på ett lämpligt sätt så att man kan se hur förvaltningen utvecklas, vad insatserna leder till, vilka behov som finns och hur man måste adressera det här området styrningsmässigt då. Och efter det så genomför vi granskningen. Då går vi ut och undersöker utifrån de här bedömningsgrunderna. Hur ser det ut? Och det är sen när vi ställer upp bedömningsgrunderna. Hur borde det vara? Och hur funkar det i verkligheten? Våra iakttagelser. Och det är liksom i det glappet som vi sen riktar våra rekommendationer. Vad är det som behöver förändras för att den här verksamheten ska fungera effektivt framåt? Och här i den här granskningen så är det ju såklart en utmaning att vi har 21 länsstyrelser som är självständiga. Och hur angriper vi det då på ett bra sätt för att få en bra förståelse av hur länsstyrelserna arbetar och vilka förvaltningsutmaningar som de har? Och vi är ju experter på revision, vi kan ju inte förvaltning, så att det är också viktigt att vi snabbt kommer på banan och förstår vad det är man gör när man förvaltar de skyddade områdena. I den här granskningen så gjorde vi så att vi djupintervjuade 4 länsstyrelser på 5 olika teman i hela liksom den här planeringscykeln från planering till genomförande och uppföljning. Och de valde vi ut utifrån lite olika kriterier för att få en bra bredd, dels i vilka områden, vilka naturtyper som finns, hur stora länsstyrelserna är och så vidare. Så att vi landade då i Skåne, Västra Götaland, Gävleborgs län och Norrbottens län. Ett annat kriterium var också att de skulle ha överlåtit olika stora delar av förvaltningen till andra aktörer. Och sen utifrån det här intervjuunderlaget så gjorde vi sen en ganska omfattande enkät som besvarades av samtliga 21 länsstyrelser. Det var ju för att kunna både verifiera och nyansera de resultat som vi hade fått från de här intervjuerna. Och vi tycker att vi fick ett väldigt bra empiriskt underlag i den här granskningen, dels då från det här angreppssättet på länsstyrelsen, men också med Naturvårdsverket och Regeringskansliet så har vi haft väldigt bra intervjuer och vi har kunnat bolla skriftliga frågor och
Och så så att vi är väldigt nöjda med det underlag som vi har. Ja, men vi behöver nog inte säga så mycket mer om metoden. Man kan få ställa frågor om det senare i så fall. Och vad var det då vi kom fram till? Ja, på övergripande plan då så ser vi att förvaltningen av skyddad natur är eftersatt. Och det finns mycket i förvaltningen som inte fungerar effektivt i nuläget. Målen med förvaltningen nås inte och det görs heller ingen uppföljning som visar egentligen status för de områden som har skyddats och åt vilket håll utvecklingen går. Och det finns brister inom alla delar av styrkedjan. Och de kommer jag att fördjupa mig i strax. Men en bedömning som vi gör är ju att vi ser inte att Länsstyrelserna och Naturvårdsverket kan avhjälpa de här bristerna. Utan att de samtidigt får ökade resurser för det arbete som behövs. Och konsekvensen om inget görs blir ju att målen med förvaltningen inte nås. Och det finns också en risk för att de värden som har skyddats inte kan bibehållas och än mindre då utvecklas. Och det vi ser, nu blir det här då ett urval av iakttagelser. Vi får hänvisa till rapporten för hela bilden. Men det som vi kan ja, vi fokuserar på det här idag. Det vi ser på länsstyrelserna, det är ju att det är ett allt mer ansträngt läge efter de här toppåren 2021-2022. Det är ansträngda resurser både vad gäller kompetens och pengar till åtgärder. Sen är ju länsstyrelserna väldigt ambitiösa. De gör vad de kan för att få pengarna att räcka till så mycket som möjligt. De skruvar på det de kan. Men summa summarum så kan de inte förvalta de här skyddade områdena i den omfattning som behövs för att bibehålla eller utveckla naturvärden. Eller göra områden tillgängliga för friluftsliv. Och det ska ju vara i stor utsträckning. Och det vi ser, det är ju att man istället tvingas göra väldigt hårda prioriteringar. Man skjuter upp nödvändiga åtgärder. Man måste kanske skjuta upp dem så pass länge att man helt plötsligt är det akut. Och då gör man någonting. Så att risken när man arbetar med det här kortsiktiga perspektivet och kortsiktiga prioriteringar, det är ju att man bygger upp en underhållsskuld. Så det blir ett väldigt kortsiktigt perspektiv på en verksamhet som ju har ett långsiktigt perspektiv om man ser till mål och vad det här ska bidra till. Det är ju inte bara för oss som lever nu som den här naturen är skyddad, utan det är ju även för framtida generationer. Och jag tänker också av särskilt intresse för er som lyssnar här idag, så är det ju att vi ser ju också en ökad risk för målkonflikt mellan naturvård och friluftsliv, eller ökad risk, den är ju faktum kanske redan. Och det blir ganska tydligt att det är friluftslivet som prioriteras ner när resurserna är begränsade, och det har ju som sades här redan inledningsvis, det har ju ni redan uppmärksammat, och ni har ju väldigt stor praktisk inblick i konsekvenserna ute i fält så att säga, och det har ni också lyft i media. Sen ser vi också att uppföljning prioriteras ner. Det är svårt med kompetensutveckling och kompetensförsörjning. Man måste helt enkelt prioritera de resurser som finns till att genomföra åtgärder. Och det tycker vi väl, det är väl rimligt agerande på kort sikt. Men frågan är hur pass hållbart det är i längden. Vi ser också att länsstyrelsen har svårt att nyttja de här tillfälliga budgetförstärkningarna på ett effektivt sätt. Det är svårt att rekrytera personal för kortare tid och få ut pengar i åtgärder. Ett annat stort problem eller hinder för
effektiv förvaltning, det är ju att det är så många skötselplaner för de här skyddade områdena som är inaktuella. Och de kan ju vara inaktuella för att de är gamla eller för detaljerade eller både och. Och på länsstyrelsen så finns det inte tillräckliga resurser för att uppdatera de här skötselplanerna. Och de resurser som finns prioriteras till att ta fram skötselplaner för nybildade områden. Och vår uppskattning är ju att det handlar om ungefär 1800 skötselplaner av ungefär 5000 statliga naturreservat som behöver uppdateras. Och två tredjedelar av nationalparkerna, alltså 20 av 30, har också skötselplaner som behöver uppdateras i någon omfattning. Sen är det också svårt för länsstyrelsen att överblicka åtgärdsbehoven. De saknar helt enkelt bra IT-stöd för verksamhetsplanering och uppföljning. Så det blir väldigt tungt administrativt att överblicka de här åtgärdsbehoven. Och också följa upp och registrera vilka åtgärder man genomför. Sen noterar vi också att länsstyrelserna behöver mer verksamhetsnära stöd från Naturvårdsverket. Och det speglas ju också av den iakttagelsen vi gör för Naturvårdsverket. Stödet till länsstyrelserna har brister. Det kan till exempel handla om att vägledningar som är relevanta för förvaltningen inte motsvarar länsstyrelsernas behov. Och det kan också vara svårt för länsstyrelsen att få stöd från Naturvårdsverkets handläggare om mer specifika frågor. Det är ju också en resursfråga internt på Naturvårdsverket såklart. Men det här medför ju då en risk för att länsstyrelserna inte kan förvalta de skyddade områdena på ett effektivt sätt. Och som jag precis sa så ser vi också det här med skötselplanerna för nationalparkerna som ett hinder för effektiv förvaltning. Och det är ju länsstyrelserna som ansvarar för skötselplanerna för naturreservaten och Naturvårdsverket för nationalparkernas skötselplaner. Och det ser vi att Naturvårdsverket inte arbetar aktivt med att uppdatera de här, utan det är de mest akuta fallen som åtgärdas i nuläget. Och vad gäller regeringen så gör vi tre huvudsakliga iakttagelser. Det stora är ju att målen för förvaltningen inte nås. Och det kan vi säga även om vi då samtidigt kritiserar att regeringen inte följer upp måluppfyllelsen. Och varför kan vi säga det? Ja, men det är helt enkelt alldeles för många åtgärder, både för friluftslivet och för att bevara naturvärden, som måste prioriteras bort eller skjutas på en oviss framtid för att det ska vara rimligt att nå målen som förvaltningen ska bidra till. Och även att det långsiktiga perspektivet saknas i många avseenden, och det finns stora risker med det. Och en viktig iakttagelse som vi gör här, det är ju också att målen inte kan nås med avsatta medel. Resurserna hos länsstyrelserna och på Naturvårdsverket är redan ansträngda. Och vi ser inte riktigt att de kan adressera de här bristerna som vi har identifierat med de resurser som de har idag. En annan kritik som vi har är ju att den uppföljning som görs är begränsad och inte visar då på vilka resultat som förvaltningen leder till och vilka åtgärdsbehov som finns. Och då blir det samtidigt komplicerat att bedöma hur förvaltningen ska utvecklas och vilka resurser som krävs för att nå målen. Så uppföljning är ju helt enkelt nödvändig för att visa åt vilket håll utvecklingen går och bedöma hur styrningen ska utvecklas. Sen så förordar vi ju aldrig såklart uppföljning för uppföljningens skull, utan den måste ju också vara meningsfull och relevant för verksamheten och också stå i relation till de resurser som finns och spela med, så att säga. Men uppföljningen kan absolut riggas bättre än idag. Och med det så tror jag att jag lämnar över till Helena igen för att redogöra för våra rekommendationer. Ja, tack ska du ha. Och då är det så här att vi lämnar rekommendationer, och det fina med att vara en riksrevision och en oberoende myndighet under riksdagen är att vi kan lämna rekommendationer till hela styrkedjan. Så vi lämnar rekommendationer både till myndigheterna, länsstyrelserna och Naturvårdsverket och till regeringen.
Och rekommendationerna faller ju egentligen ut som en mogen frukt, som en konsekvens av de iakttagelser som Lena har redogjort för alldeles nyss då. Till länsstyrelserna så riktar vi en rekommendation att man ska se till att skötselplanerna hålls aktuella. Och det är ungefär 1800 skötselplaner som behöver åtgärdas, och det blir ju fler och fler. Så bara i och med detta så visas det ju att det krävs resursförstärkning för att komma i kapp med det arbetet. Sen är det också så att man behöver tillämpa principer för prioritering av åtgärder så att resurserna används till de förvaltningsåtgärderna. Och väldigt många, faktiskt de flesta länsstyrelserna, tillämpar redan sådana principer, men inte allihopa. Så att därför trycker vi på den rekommendationen. Och flera länsstyrelser har också efterlyst bättre vägledning om hur de ska prioritera nu när de måste prioritera hårdare och hårdare. Så det är skälet till varför vi lämnar den rekommendationen. Och till Naturvårdsverket riktar vi då också 3 rekommendationer. Vi ser ett behov av att Naturvårdsverket utvecklar en verksamhetsnära vägledning till länsstyrelserna som faktiskt svarar mot länsstyrelsernas behov. Och vi ser också ett stort behov av att skötselplanerna framöver utformas så att de blir mer flexibla och på så sätt kan liksom hålla sig relevanta över längre tid än idag. Och därför behöver Naturvårdsverket utveckla sin vägledning till länsstyrelserna om det. Mest troligt så innebär det att förvaltaren helt enkelt måste ges en större frihet att kunna välja lämpliga förvaltningsåtgärder och skötselmetoder för att uppnå områdets bevarande mål. Och skötselplanerna för nationalparkerna måste hållas aktuella, det är ju såklart viktigt. Och det är ju Naturvårdsverkets ansvar som Lena sa, och här har vi identifierat att åtminstone 19 av 30 nationalparker har skötselplaner som behöver ses över i olika omfattning. Och så kommer då rekommendationerna till regeringen. Och här är det ju viktigt med uppföljning av de skäl som Lena redogjorde för, så vi rekommenderar regeringen att utveckla sin uppföljning så att den kan användas för att också följa upp måluppfyllelsen, för att identifiera skötselbehov och också utgöra ett kvalificerat underlag för den finansiella styrningen. Sen tycker vi också att regeringen bör se över om den finansiella styrningen möjliggör för Naturvårdsverket och länsstyrelserna att förvalta de skyddade områdena med den höga ambitionsnivån som riksdagen faktiskt har beslutat om. Länsstyrelserna och Naturvårdsverket kan vidta vissa mått och steg inom ramen för de tillgängliga resurserna, men det avhjälper inte alla de brister som vi har identifierat. Till exempel bara den här uppdateringen av skötselplanerna som ju är väldigt, väldigt resurskrävande. Och också vissa investeringar som kan vara dyra initialt men som sen också kräver underhåll kontinuerligt över tid. Och att anställa personal, det vet vi ju alla att det kostar, och det behövs också bättre IT-stöd, och IT-system kostar ju också, men det frigör ju också resurser, minskar den administrativa bördan för handläggarna och frigör resurser för att genomföra olika åtgärder. Så för att en förvaltning som riksdagen har beslutat om ska fungera effektivt framåt så behöver regeringen faktiskt se över den finansiella styrningen. Och med det så menar vi alltså att man ska se över anslagen till länsstyrelserna och Naturvårdsverket så att förvaltningen av skyddad natur kan fungera effektivt framöver. Och det kan jag understryka att det inte är vanligt att Riksrevisionen hamnar i den rekommendationen att vi tror att man behöver tillskjuta mer medel helt enkelt för att nå upp till de beslutade målen. Vi stannar här, Lena och jag, och är ju tillgängliga då för frågor som kan finnas. Tack! Stort tack för en mycket tydlig och bra dragning. Och som sagt, rapporten kommer också, den finns ju också att hitta på er hemsida, och vi skickar också ut presentationen till alla i efterhand.
Vi har några frågor här. Dels har det kommit en fråga om kommunalt förvaltad natur inte ingick i empiriinsamlingen och i analysen. Nej, det kan jag svara på att nej, det gör det ju inte, eftersom att vi granskar den statliga verksamheten och inte kommunal verksamhet. Så att vi drar ju gränsen vid det statliga åtagandet helt enkelt, så de har inte ingått. Då, om vi tittar på den här rapporten ni har gjort, och kanske framförallt till dig då, Lena, som har jobbat mycket med den. Var det någonting särskilt som förvånade dig i arbetet med denna rapport? Ja, alltså det som vi ändå, jag och min kollega Mia Bivered som också har jobbat i den här granskningen, det som vi återkom ofta till när vi sammanställde resultatet, det var ju just det här att det vi ändå förvånades över var att förvaltningen inte har förutsättningar att arbeta långsiktigt. Och att vårt intryck är ju att Länsstyrelsen och Naturvårdsverket också för den delen verkligen har behövt sänka ambitionsnivån och tvingats anta ett väldigt kortsiktigt perspektiv i sitt arbete. Man undviker åtgärder som är viktiga för att utveckla olika värden, för de är ju ofta kostsamma, restaureringar till exempel, och sen kräver de kontinuerligt underhåll, men man är väldigt försiktig med att göra grejer som sen kommer att kosta pengar framöver, för man vet inte hur finansieringen ser ut framåt. Och sen är det också just det här med ökade målkonflikter och så vidare. Och samtidigt har ju Sverige också åtagit sig att skydda ännu mer natur än vad vi gör idag. Men det är ju också att områdesskyddet är ju bara första steget. De områden som har skyddats måste ju också förvaltas på ett bra sätt för att det ska vara någonting värt att skydda de här områdena. Så att det långsiktiga perspektivet är ju jätteviktigt. Och det var väl det som kanske förvånade oss, att det är, förvaltningen måste kunna bedrivas långsiktigt, men det är ett väldigt kortsiktigt fokus idag. Bedömer ni att det här är tillräckligt välkänt? Hur menar du då? Alltså välkänt? Jag tänker mer hos en bredare allmänhet, inte hos länsstyrelserna här då, eller hos regeringen. Men känner allmänheten till detta läge? Om du vågar uttala dig? Nej, det vågar jag faktiskt inte uttala mig om, för det har vi ju inte tittat på, utan vi har ju fokuserat bara på de statliga insatserna. Så det vet nog ni mer om än vi. Ja. Om vi tittar på era rapporter historiskt, brukar de leda till en konkret förändring? Det vill säga, och med det också då, tror ni att denna rapport kommer leda till en konkret förändring i slutändan? Jag kan väl svara på det, Lena. Alltså, generellt sett så brukar faktiskt Riksrevisionens rapporter leda till förändring och åtgärder. Det är ju så vist ordnat så att regeringen måste svara till riksdagen. Riksdagen remitterar vår rapport till regeringen, och då måste regeringen svara inom 4 månader vad den avser att vidta för åtgärder med anledning av vår rapport. Men vi kan väl redan konstatera att rapporten har mottagits väl. Framförallt Naturvårdsverket har ju i sitt pressmeddelande faktiskt gett oss positiv feedback och sagt att vår granskning är träffsäker och kommer att hjälpa Naturvårdsverket att vidta åtgärder för att förbättra sitt arbete. Ser positivt med tillförsikt fram emot att det här kommer att leda till förändring på området. Tack så mycket. Då har vi fått en fråga här från Ulrika från Naturturismföretagen. Har ni tagit hänsyn till naturturism, den största reseanledningen i Sverige, och att neddragningen också hotar svensk besöksnäring? Nej, det har vi inte granskat specifikt. Vi har inte tittat på det specifikt. Men det är klart att det kan påverka. Men hur det påverkar naturturismen har vi inte granskat.
Tack. Och då har vi en sista fråga här. Sen ska jag släppa in Emma också från riksdagen. Vi har ju redan nämnt riksdagen här vid ett flertal tillfällen. Så jag tänker att det blir intressant också att gå vidare dit. Men en fråga som har kommit in också. Gör ni någon kommentar kopplat till målkonflikten mellan miljömål och friluftsliv? Ni nämnde just att friluftsliv ofta är det som nedprioriteras. Ja, då förstår jag, men om vi gör någon kommentar, om vi gör någon värdering av det. Nej, vi värderar inte det fyndet eller vad vi ska säga, utan det är ju bara, vi konstaterar så här ser det ut. Det här är liksom konsekvensen, och sen är det ju upp till politiken att ta hand om resultatet och hur man ska arbeta med det här framåt då. Stort tack för det. Och då ska vi flytta oss över. Det blir en bra radioövergång då till politiken, där vi har med oss Emma Norén som är ordförande för miljö- och jordbruksutskottet i riksdagen och också är Miljöpartiets talesperson för miljö- och jordbruksfrågor. Vi skulle också haft med oss Liberalerna, men fick som sagt ett sent avhopp som vi beklagar på grund av sjukdom. Full förståelse för det, men bara så att alla känner till det, att nu har vi oppositionen med oss då enbart. Men du är varmt, varmt välkommen, Emma. Var det här några nyheter för dig? Nej, det får jag väl säga att det inte var, tyvärr. Däremot så kanske det är lite djupare ner det här med att skötselplanerna är så eftersatta och de delarna som faktiskt kommer fram svart på vitt på det här. Men att det här är någonting som har nedprioriterats framförallt de senaste åren och där man har en missar målen och att skötsel inte får har blivit prioriterad de senaste åren. Det var tyvärr ingen nyhet, men jag är väldigt glad över den här granskningen och för mig så bekräftar det den bilden som jag tycker att jag har fått de senaste åren. Sen är ju det här någonting som har byggt upp under lång tid, men om man tittar på hur statsbudgeten har sett ut så var ju det här någonting som vi från Miljöpartiet prioriterade när vi gick in i regeringen 2014, och det kan man ju se. Jag vet faktiskt inte varför avbrottet eller nedgången 2019 var. Men det här var ju någonting man försökte bygga upp. Men då hade man ju redan då en skötselskuld och en mindre andel. Och sen har man liksom börjat jobba igång. Och så nu när man får mindre medel igen så halkar man ner igen. Och då kommer det ta ännu mer medel för att bygga upp. Så att det här är ett arbete som måste göras kontinuerligt. Och ju mindre som görs eller när medel försvinner och prioriteringarna tas bort så kommer faktiskt kostnaderna öka i andra änden. Så det är ju beklagligt, för det här är ju någonting som vi alla gemensamt både nyttjar och har gemensam resurs, och det ska också både skötas och skyddas och tillgängliggöras. Så jag hoppas att vi kan få till det här. Vad ser du med störst oro på det, och vad kommer få de allvarligaste konsekvenserna på sikt, Emma? Nej, men det finns en känsla av att man kanske inte förstår hur det fungerar. Det har blivit lite grann så här, men nu har vi i alla fall skyddat, så tar vi det andra sen. Nu har vi i alla fall pengar till ett skyddat område. Och sen så fixar vi det där med skötselplaner eller liksom återställer och sånt där. Och så får vi flera skyddade områden som inte sköts och sen inte tillgängliggörs. Eller så gör man en insats och så har man inte någon uppföljning på den. Och då kommer de pengarna liksom bränna inne. Så att där var jag väldigt, väldigt är lite rädd för att vi kommer få en väldigt stor skuld om vi inte tar tag i det här nu. Det är skillnad att byta en bräda i en spång än att bygga en helt, eller svången att bygga en helt ny. Och vi ser ju också ett skyddat område är skyddat av en anledning. Men för att den ska bestå så behövs det ju också skötsel. Där har vi också sett att vissa av de här skötseldelarna som till exempel hävdning eller liksom har kvar gräsmarker och sånt kostar mer pengar idag och kräver mer insatser också på grund av klimatförändringarna. Vi ser att mossa till exempel växer året runt här på västkusten där jag bor i princip till skillnad mot gräset, vilket gör att det är mer krävande att ha kvar gräsmarker och sådana saker som då sen också ska tillgängliggöras för turism och för närboende. Och så vet vi också att tillgången till naturen och förståelse för naturen är ju också det som gör att människor faktiskt också vill ta hand om naturen. Och att man ska få, vi har ju klimathotet, biologisk mångfald och sådär. Och har man inte förståelse vad som finns så är det ju också svårt att övertyga andra. Eller att man ska ha förståelse för att man faktiskt ska skydda de här områdena och vad vi behöver göra.
Vi hör om klimathotet, vi ser det i väderförändringar och sånt, men när man pratar om biologisk mångfald är det ofta ganska svårt för gemene man att ta till sig vad det är. Men kommer man ut i naturen, framförallt om man får ta med sig en kott eller en pinne hem eller blåbär eller kantareller, så har man ofta en annan känsla för det, och då kan vi också tillsammans bättre ta hand om det. Så det är flera olika nivåer i det här. Så om du skulle få peka på 3 särskilt viktiga åtgärder då som politiker, vilka skulle det vara? Nej, men det är ju svårt att gå förbi att det behövs mer pengar. Och det måste också vara en tydlig prioritering att de här ska användas i det. Tittar vi på Naturvårdsverket då, som har det övergripande ansvaret för många av de här delarna, så har ju de stora nedskärningar. Jag tror att de har sagt upp nästan 10% av sin personal fram till midsommar här. Och det är klart att det finns otroligt mycket saker som är nödvändigt för dem att göra. Och ska man då säga att nu ska ni ta de knappa resurserna ni har till att göra skötselplaner, så finns det någon som säger att något annat är jättebra. Så det måste ju faktiskt adderas medel för att det här ska göras. Här i Västra Götaland där jag bor så fick ju regionen gå in och ge pengar till Västkuststiftelsen för att vi skulle klara skötseln av våra naturreservat i det här året. Och så är ju inte systemet uppbyggt. Det blir ju konstgjord andning. Och sen så hoppas jag att det ska finnas ett tryck, vilket jag tycker också man ser här med de artiklarna som framförallt ni har gjort, men också andra, och som vi från oppositionen har försökt få till, att det faktiskt finns en vilja och förståelse från befolkningen och svenskarna att man faktiskt vill se en prioritering av det här. Men det går inte att, jag tror att det är få som vill ta bort någonting, utan vi behöver ju faktiskt lägga till medel för att vi ska klara av det här. Och jag skulle bara vilja ge en kort kommentar när det gäller kommunalt. Ni har inte granskat det, men skulle man gå igenom kommunala skötselplaner för de reservaten de har, så tror jag att vi hade hittat många som är både över 30 och 40 år. För där är det nästan ännu mer ansträngt. Och där behövs ju de här vägledningarna så att det blir enkelt. Nu sitter ju, vi har ju som sagt inte någon regeringsföreträdare med oss här i rummet idag. Och de sitter ju i budgetförhandlingar här nu. Emma, om du hade suttit i budgetförhandlingarna, då ska vi alltså tolka det som att då hade anslaget ökat. Ja, vi har ju haft nästan fördubblade anslag i våra skuggbudgetar de senaste 2 åren. Och även 2022, som ändå var ett ganska högt år, så hade vi ju en högre post i den budgeten. Då var det ju faktiskt en alliansbudget som gick igenom. Det var ju också varför Miljöpartiet lämnade regeringen där hösten 2021. Så att det här är ju ett behov som vi har sett länge och som vi har slagits för. Och framförallt så tror jag att vi behöver få till förståelsen att skydd behöver också skötsel och förvaltning. Jag tror att många fastnar i det, men vi kan inte skydda mer natur, det har vi. Ja, men den vi har skyddat måste vi sköta, och vi har också de internationella åtagandena från Montreal, från EU med naturrestaureringslagen som kommer nu. Så det här kommer bli allt viktigare, och vi har ett internationellt tryck på oss. Vi har varit duktiga på det här, men vi tappar. Och att få tillgängliggöra den här naturen också på ett sätt som inte förstör naturen. För det är inte bara så att det är bekvämt att gå på spänger och stigar, utan det gör ju också att man sparar naturen utanför. Så att det är ju en del i att faktiskt bevara det vi skyddar, att tillgängliggöra på ett säkert sätt, och att man faktiskt har dass så att det inte blir övergödning på fel ställe och så vidare. Det är en sak, du har själv lyft vikten av att komma ut och vilken roll det kan spela. Och Maria lyfte också det väldigt illustrativt inledningsvis. Nu har vi pratat här om skyddsel, men också om att säkerställa att det finns områden. Men nästa fråga är också då att säkerställa att fler kommer ut i naturen. Och här upplever vi kanske att politiken inte har varit lika närvarande. Att folkhälsoaspekten inte har varit lika tydlig som till annan motion och rörelse till exempel. Vad vill du se för åtgärder, Emma, för att fler ska kunna komma ut och få den här naturupplevelsen? Vilket ju såklart då säkerställer, eller förutsätter precis det vi har pratat om. Men utöver det, de som inte är lika erfarna av friluftsliv eller inte står lika nära friluftsliv idag, behöver politiken kliva fram tydligare där, och i så fall på vilket sätt om Miljöpartiet skulle få sitta vid makten? Ja, men det tror jag håller med där. Och dels så handlar det ju om att de som kanske inte har tillgång till bil, att det finns kollektivtrafik och att det finns till exempel tågresor eller annat som är överkomliga priser, som man kan ta sig ut i naturen utan att faktiskt vara
redan någon som är duktig i det, att det är lätt att ta sig dit. Sen tror jag att skolorna har en stor del. Jag har ju själv bakgrund som naturpedagog när det gäller det marina livet. Och att kunna ha den möjligheten att faktiskt få uppleva det här. Om man inte har föräldrar som vill eller kan, att också då från barnverksamhet kunna komma ut. Och där har skolorna ett viktigt uppdrag, men också fritidsdelarna. Att det finns möjlighet att ha fritidsaktiviteter som är överkomliga. Det finns vissa kommuner fritidsbanker som man kan låna utrustning. Men också att det inte kostar skjortan att vara med i en förening eller så som kommer med. Och jag tror att flera av de medlemsorganisationerna som Svenskt Friluftsliv har gör en otroligt viktig insats. Och där finns det ju allt från om man vill komma in från sportfiske eller jakt, eller om man vill vara scout eller vad man nu vill vara, hästdelarna. Och de gör ju en otroligt viktig del, och där måste ju också politiken ge möjlighet. Och det gäller inte minst det kommunala, att det finns platser att vara på, att det inte kostar skjortan att hyra en lokal och sådana saker. Så att det är att jobba på alla nivåer att kunna göra det. Du leder ju arbetet i miljö- och jordbruksutskottet i riksdagen. Hur pass närvarande är denna diskussion och också andra aspekter kring till exempel ekonomisk regionalpolitik, som också friluftsliv och naturturism bidrar väldigt aktivt till, men som kanske inte är fullt så synligt idag? Jag tror att just bland våra ledamöter i miljö- och jordbruksutskottet så tror jag friluftslivet är starkare kanske än bland andra. Men det gäller att vi ska övertyga våra partier också. För egen del så har jag inga större problem med det, men det kan ju finnas andra där. Det finns andra frågor som är stora. Men det är ju någonting som faktiskt kommer upp, och folkhälsa bubblar ju upp. Däremot att friluftsliv och folkhälsa kommer inte in, är kanske inte riktigt så ihopkopplat som det borde vara. Men det har ju kommit rapporter här nu de senaste. Vi har haft slutbetänkandet från, vad heter den? Från Generation Pepp och den statliga utredningen. Så jag tror ju att det kommer komma någonting. Men det är ofta ju viljan stark. Men sen ska det ju också till medel. Det ska till styrmedel och de delarna. Och inte minst uppföljning, att det man har gjort är bra. Och det tar ju också rapporten upp här. Just när det gäller friluftsliv och de delarna som rapporten tar upp när det gäller skydd och skötsel av natur, så är det 7 av de 16 miljömålen vi har plus generationsmålet. Och det är klart att friluftsliv tas ju inte upp i uppföljningen av alla de 7 målen, tyvärr. Men det kanske man ska göra, men då behövs det ju också vara någon som säger att det ska göras så, att det ska efterfrågas. Så då finns det väl lite att göra med regleringsbrev och uppdrag och så vidare. Men kommer du som utskottsordförande att ta några initiativ under det kommande riksdagsåret nu som öppnas här snart? Alltså dels har vi ju rapporter som kommer nu som ett bra underlag. Jag misstänker att en del av det kommer att återkomma i motioner från flertalet. Sen hoppas vi väl också att regeringen och regeringspartierna lyssnar så att de blir överflödiga. Men sen kommer ju också regeringen svara på rapporten, och då kommer den sen till utskottet. Och sen då kommer ju själva behandlingen att ske från utskottets sida. Vi kan ju inte bestämma så mycket om det, men vi kan ju säga att vi tycker att regeringen har gjort tillräckligt eller inte i sina svar till Riksrevisionen. Sen har vi ju alltid möjlighet att göra olika seminarium som det här, som är annat av er, man också kunna ha till exempel i riksdagen, eller försöka öka kunskapen och koppla ihop det med flera delar. Det här hänger ju också ihop med både socialutskottet, med hälsa och med livsmedel och så vidare. Alla de här sakerna hänger ihop. Och jag tror att friluftsliv och att vara ute och röra sig kan knyta upp många ämnen, och någonting som många ligger varmt om hjärtat för många. Planerar du ta något sådant initiativ och kontakta ordförandena för de utskotten i riksdagen? Ja, det funkar inte riktigt så, men däremot så tror jag att det kommer kunna bli något riksdagsseminarium där vi också då bjuder in relevanta utskott och så. Så på något vis kommer vi absolut följa upp det här. Och det är ju en diskussion som jag tror också många har. Vi har ju också ett nätverk inne i riksdagen för friluftsfrågor som jobbar med de här delarna. Bra, vi ser fram emot vidare action i dessa frågor. Jag vill släppa ordet till Riksrevisionen om Lena eller Helena vill kommentera eller ställa en fråga.
Jag kan väl bara understryka det som Emma har sagt, att i och med att Riksrevisionens rapport blir ett ärende i riksdagen så utlöses hela den här byråkratin kring behandlingen av vår rapport. Och det gör ju både möjlighet för enskilda riksdagsledamöter att motionera och den här behandlingen då som sker i utskottet när regeringen har svarat i form av en formell skrivelse, så blir det ju också ett ärende och där riksdagen kan rikta tillkännagivanden om den önskar till regeringen. Så det är ju ett kraftfullt verktyg, apropå den fråga jag fick tidigare om vi brukar se att våra rapporter ger effekter. Det systemet är ju tänkt att vi ska göra avtryck genom våra rapporter i både i riksdag. Så vi får väl hoppas att vi har bidragit till att sätta ljus på den här viktiga frågan. Och så kan jag också bara passa på att säga att när det gäller vår rekommendation till regeringen då om att se över den finansiella styrningen, så handlar det inte enbart om mer pengar, utan det handlar ju också om hur man, alltså man behöver nog titta på hur hela den här systematiken är upplagd med olika anslag då för att skydda och att det finns ett annat anslag då för förvaltning och att de inte liksom hänger ihop riktigt så. Men jag stannar där. Jag vet inte om Lena, vill du lägga till någonting? Med det så vill vi, så ska jag lämna över till Maria från STF som ska få avsluta seminariet. Men stort tack härifrån. Varsågod Maria. Tack Kristina. Och jag tror att det var Emma som sa att ja, men allt hänger ju ihop. Och det gör verkligen det. Vi har sett i chatten här nu att det har varit mycket kommentarer just kring naturturism. För att vi har pratat mycket friluftsliv, vi har pratat om naturen. Men en stor och viktig del i svensk besöksnäring är ju alla naturturismföretagare. Och det här är ju också en arena för naturturismen som skapar mycket sysselsättning på framförallt landsbygd i hela landet. Och det är ju viktigt att även liksom titta på konsekvenserna där. En ytterligare kommentar handlar om klimatomställningarna som det också har pratats mycket om i sommar utifrån ett besöksnäringsperspektiv. Där vårt statliga bolag Visit Sweden ser möjligheter med att locka liksom fler människor från andra länder till Sverige. Och vi gör det med liksom naturen som vår främsta tillgång. Men då måste vi ju också verkligen ta hand om den naturen som vi då vill att ännu fler människor faktiskt ska ut och besöka. Så det är många saker och allting liksom kommer ihop och har en stor betydelse för hela vår samhällsutveckling helt uppenbarligen. Stort tack Helena och Lena från Riksrevisionen. Jätteintressant att få lyssna till era iakttagelser och jag hoppas verkligen att det blir verkstad av era rekommendationer. Och stort tack Emma. Det blev inte så mycket debatt idag, men väldigt intressant att få höra till dina tankar och ditt partis tankar kring hur ni skulle vilja jobba med de här frågorna. Och tack till Kristina för att du höll ihop det här åt oss. Och varmt tack till alla er som ägnade den här morgonen åt en stor och viktig fråga och som har kommit med både frågor och nyttiga inspel. Vi kommer nu skicka ut material, länk till inspelningen, rapporten och så vidare som jag hoppas att ni kanske vill skicka vidare i era nätverk så att fler blir uppmärksammade på de här frågorna. Men framför allt så kommer ju vi från STF och Friluftsfrämjandets sida och många, många andra jobba vidare och kämpa med den här frågan. Vi ger inte upp. Och vi hoppas ju någonstans nu att Harpsunds natursköna omgivningar ska inspirera budgetdiskussionerna i rätt riktning. Och jag hoppas verkligen att våra politiker som faktiskt har ju ett stort, stort ansvar att man också nu förstår vikten av de här frågorna och förstår allvaret i de långsiktiga konsekvenser som vi skulle kunna få se om vi inte gör någonting nu. Stort tack för idag. Ha en fortsatt fin dag, fortsatt fin vecka och så hoppas jag att vi ses där ute någonstans. Tack allihopa!